liv som spills ut i sanden. Tänker tanken att jag kanske behöver hjälpa till för att du ska må bra. Allting som finns här blir ditt underlag. Ta det lugnt och bara sätt dig ner. Tankarna kan komma positivt med besked. Så du borde komma bort ett tag för att finna ditt egna jag. Allting påminner om hur du vill leva.